Hej hopp i lingonriset. Här är det en ganska skön morgon, lite kall men solen tittar nog snart fram så att man kan få lite strålar. Det är viktigt att man blandar lite. Jag har ännu inte stoppat tillbaka mitt Telia simkort som jag satte på den här istället. För att det är jätteskönt att slippa den här kommunikationen. Däremot så har den lemurianen kallar jag de här som härstammar därifrån. Lemurianen som kommunicerade så vilt på via min telefon. Han kallar sig nu Lord Mantis Treja eller något liknande och har länkat en massa saker under klippet med fortsättning följer på Hillary Clinton avslöjandet om den här snufffilmen på min Google Plus. Så att han eller den, hon, jag vet inte vem, vad det är för någonting. Skickar i alla fall länkar och vill påverka det jag delar och det jag ser. Det är intressant. Och Mats, han fortsätter att ringa dagligen. Idag tyckte han att jag skulle ta upp lite grann om det här med Avicii, tror jag. Eftersom han hävdar att både Elvis och Michael Jackson Jackson lever, jag kan inte prata idag. Och att det sannolikt är likadant med Avicii, att man vill, han vill inte vara med längre och då blir det att han dör och sen så blir han så att säga en vanlig människa och gör någonting annat. Hans uppdrag är slut. Han har ju precis kommit ut med senaste skivan också så att de kan suga ut det sista. Ja, vad vet jag? Om han är en tränare eller upp så här en kvinna som gjord till man eller inte, det vet jag inte. Men som sagt var, efter den senaste filmen jag nu har sett från Mr. E, där han intervjuar sådana som är, eller han gör, han spelar upp klipp där man har intervjuat från sådana som går ut med att de är transgender och har gjort om sig från kvinna till man. Och har tagit klipp från tidningar där man också går ut officiellt med det och sen jämför med andra celebriteter så blir det ju väldigt, väldigt påtagligt. Och ja, David Beckham, Zlatan, ja vad ska man tro? Det är ju gudar som sagt var. Och detta är ju religion. Jag tycker du ska se filmen Mr. E innan du sågar det jag säger. Men återigen, det här handlar om ett uppvaknande man måste göra själv. Man måste inse att de som styr den här världen har en helt annan agenda. Det är väldigt, väldigt gammalt. Ja, den Nephilims kom ju hit för 55 000 år sedan från olika källor verkar det som. Om religionen började då vet jag inte, men det är ju blod och gener det handlar om. Så för dem är det ju liksom ännu mer än religion då. Det går liksom inte riktigt att förstå för oss övriga dödliga. Och det är ju att kontrollera oss från att inte utvecklas. Det hela handlar om. Och det är ju det de är rädda för. De är ju livrädda för att vi systematiserar oss. Och göra det liksom utifrån ett vetenskapligt upplägg där man får svart på vitt.
frivilligt på Gotland. Nej, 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 nej. Det går ju inte. Men som sagt, vad jag vet ju inte vad planen är. Om det är den ryska federationen eller om det är någon annan organisation i det här. Som härstammar från Lemuria har mycket, mycket potenta skills och är sannolikt Anonymous, de fria och ja, vad vet jag. Ja, vad vet jag. Jag försöker bara berätta det som händer. Jag tycker Tobias Lars gjorde en bra film som jag kommer dela här under också, som handlar om att man måste förebygga det tredje världskriget genom att förebygga sitt eget inre krig. För det är det som gör att man vill lyncha, man vill hänga ut Donald Trump, och man vill hänga ut den ena och den andra och den tredje, och liksom det blir en mobb. Det är ju det man har i sig själv. Det är ju så jättetydligt. Jag tycker dock att det ska avslöjas. Och det ska upp detta. Så sanningen kommer ut. Det är en annan sak. Än att vilja hänga ut någon. Men att känna hat. Jag tycker att det är att avslöja vi ska göra. Och väcka människor. Och det gör man väldigt tydligt och bra. När man kan filma och visa tydligt. Det blir så pedagogiskt. Ja, det var om detta. Det kommer väl antagligen grejer på posten idag också. Jag skulle se upp för glitter som Mats idag. Får jättegärna skicka lite flera rakhyvlar, eller sådana här rakblad till rakhyven som ni skickade sist. För att jag börjar få slut. Det vore snett. Och gärna mörk choklad med mycket kakao. En ny bra film också om destillerat vatten som jag tycker är värd att se. Där han också mäter partikelmängden. Men just att det är ju samlade partiklar man mäter med den här TDS-mitern som jag har fått. TDS-mitern. Och att det definitivt inte är bara bra mineraler i vatten, i vårt kranvatten. Det fattar nog alla. Det är nog inte så svårt. Att man kan köpa destillerat vatten på dunk. Jag såg Biltema hade för 49 spänn. Och sen kan man ju köpa Himalayasalt som man gjort i den där filmen. Och ta en liten i. Det är inte så dumt. Eller citron kan man få lite smak. Jag har i stort sett slutat köra med min destillationsprocess med lock och så. Det tar en jäkla tid och det funkar inte så bra. Dricker rätt så mycket via grönsaker. Och lite urin funkar också. Man får ju tåla. Ha det bra.